vi gasar på helt enkelt. Bruden jag skjutsade tidigare. Så Rickard, du måste ha kört bil tidigare. Fan vad det går, sa hon. Och nu kommer jag fel här. Man arbetar hela tiden med fötterna. Ja, det är viktigt. Hela tiden med fötterarbete. Så får man 5000 var sen tappar man vridet. Ja, det är det som är. Man får ändå hålla den på lite. Man ska hitta den där balansen i menar. Fördelen på denna är att det bara driver på de två hjulen. Så du tappar inte så mycket i effekten där. När det växlar. Man får kolla på det. Nej, har inte snön. Fy fan vad det blir snö. Ja. Men det är roligare att köra med Sierran, va? Ja, det är lite roligt denna också faktiskt. Hela tiden måste man arbeta med ratten också för att få växeleffekten. Ja. Så. Men man kör ju lätt bakom gummi. Men får köra upp också. Vad är det? Har du varmvatten? Är det vinterväglag? Ja, det är kallt. Det är 4 minus. Ja. Svårt att hitta någon plats att komma upp där. Ja, för fan, de är täcker hela tiden. Fan, man får flytta sig med BMW:n eller fan. Ja, man får ha lite koll i backspegeln. Om man inte hänger av dem. Fan, blinka. Det är så lite bana här med så det är svårt att... Ja, släpper dem. Så kommer man ifatt med första svängen igen sen. Det är långt ut till höger. Leta lugnt ut. Försöker ta någon annan spår för att se om man kan köra om den. Men fan, den täcker hela tiden. Den jävla täcker. Kör varsitt spår också. Nej, han har kört en agminne där. Det får ta. Det är farligt för de däck kanske är sönder däcken. Ja,
göra det. Ja. Jag är alltså... Du inte får ut alla förhjul mot garaget nu här. Jag är ingen på... Bara jag är Colin McRae istället där alltså. Men Patrik Seidel nu, jävla biljävlar, vad fan. Men vi kan stanna här och... Vi tar pinnen. Annars pajar man däcken kanske. Fan.